som hänt igen. Hej, jag heter Sofia. Så långt jag kan minnas så har jag alltid tyckt att det varit kul att spela teater. När jag var liten så brukade jag spela egna pjäser tillsammans med min bror som motskådespelare. Han var väl mer eller mindre medtvingad, men det är en annan femma. När jag var 8 år så gick jag till kulturskolans prova på-dag och med raka bestämda steg upp till teatersalen. Vår första uppgift var att klä ut oss och skapa en karaktär. Efter en stunds betänketid så satte jag på mig en något för stor klänning, en långhårig peruk och satte mig på en gungstol. Och där hade vi det. Jag blev en sagotant. Och nu? Madicken. Tänk Elisabeth Madickens paraplyfärd fick skåda. Eller när lössen gav en sån faslig klåda. Smyga runt i natten med Abbe och leta efter greve Kråk. Och minnas hur det med Lusmia blev bråk. Tillsammans vi har fått många en fin stund. Och vi minns henne sjunga om en köttbulle rund. Låter flygmaskinerna så? Ja, det har vi sagt i alla fall. Nu flyger jag! Madicken, är du död? Madicken, säg om du är död! Mamma, hjälp! Mamma! Madicken är död! Madicken är död! Elisabeth, vad är det som har hänt? Madicken är död! Vad är det som har hänt? Vad är det som har hänt med Madicken? Riktigt så farligt var det inte. Det var bara hjärnskakning. Och Madicken, hon fick ligga till sängs i flera dagar. Tidningen till Nilsson ska hon ha. Tack min guldvippa. Jonas. Ja. Tänk, jag tycker inte så mycket om att Madicken är inne hos Nilsson. Alltså? Varför inte? Nej, men du vet hur Nilsson säger. Jo, fast vet du, jag tycker nog att det är bra att mina barn får veta att det finns olika sorters människor. Eller hur? Jo. Så där mitt herrskap, då var middagen serverad. Konstigt! Va? Men själv ser jag honom så tydligt! Hör väl på den här greve! Var har vi nere om tosingen? Abbe! Abbe, jag vill gå hem nu. Abbe! Vi sjunger för våra piffel, ho ho, ja ja. Ända tills de är döda, ho ho, ja ja. Och vi sjunger för dina sungar, ho ho, ja ja. Men själv är inte dö, hurra, hurra. Du är inte klok, Madicken, vad du tror på bra visor. Allihop! Vi sjunger för våra piffel, ho ho, ja ja. Ända tills de är döda, ho ho, ja ja. Vi sjunger för deras ungar, ho ho, ja ja. Men själv är inte dö, hurra, hurra. Sådär flickor, nu ska sabbadillen verka en stund. Och under tiden så kan ni följa med mig, ska ni få lite mat här inne. Vad blir det? Fiskpudding! Nej! Fiskpudding, fiskpudding, fiskpudding. Ge mig inte fiskpudding. Älskar du fiskpudding. Ge mig inte fiskpudding. Avundar fiskpudding. Ge mig inte fiskpudding. Jag hatar fiskpudding. Ge mig inte fiskpudding. Kom inte hit med någon fiskpudding. För då skriker jag. Jag vill inte ha. Men vilken tur om jag har faktiskt stekt köttbullar! Ja! Köttbullar, köttbullar, köttbullar. Ge mig mera köttbullar. Godast med köttbullar. Ge mig mera köttbullar. Nystekta köttbullar. Ge mig mera köttbullar. Brunast med köttbullar. Ge mig mera köttbullar. Nu genast vill jag ha köttbullar. För att smaka bra. Och det gillar jag. Jaha, och vad får du lov att vara till äpplet? Lillkorv! Nej! Men lillkorv! Nej! Ja! Pärtsoppa! Nej! Ja! Pannkaka! Pannkaka, pannkaka, pannkaka.
eftersom det är så härligt det. Och Lusmia, det var jag som ni såg. Vi delade på föreställningarna och den andra Lusmia hette Alice Svedberg. Vill ni veta mer? Kolla arkivet. Hallå, kom. Där. Nu släcker vi lyset för idag, men vi ses igen imorgon. Var och en. Kom hit min vän, så minns vi det som hänt igen. God jul till dig, god jul till mig, god jul till var och en. Vi tänder ljus i vårat hus, vi firar 35. Och tills vi ses imorgon igen, här i vårat hem. God jul till dig, god jul till mig, god jul till var.